Så, välkomna till kvällens fullmäktige. Innan vi startar kvällens möte så ska kultur- och fritidsförvaltningen dela ut sitt idrottsstipendium. Så jag välkomnar Johanna. Ja, idrott, det är så mycket mer än att springa fortast, hoppa högst eller göra flest mål. Det handlar om gemenskap, att ha roligt tillsammans och att röra på sig. Men det kan också handla om att hjälpa till mot psykisk ohälsa. Att ha vuxna bra förebilder runt omkring sig. Att hindra utanförskap eller gängkriminalitet. Idrott kan vara så mycket större och meningen med livet. Kultur- och fritidsnämndens idrottsstipendium som årligen utdelas kan utdelas till uppmuntran för förtjänstfulla och lovande insatser till aktiva eller ledare inom idrottsrörelsen i Salem. Förutom ära och berömmelse får man också en stipendiesumma på 10 000 kronor. Vi fick in många bra nomineringar och en enig nämnd kom fram till en stipendiat med följande motivering. Vinnaren får årets idrottsstipendium för sitt stora engagemang och på ett föredömligt sätt arbeta aktivt med ungdomar och ledarskap. Föreningen har med sitt sociala engagemang skapat en trivsam mötesplats där ungdomar förutom att sköta sin träning även kan få stöttning i skolarbetet. Och med det tycker jag vi ger en varm applåd till Rönninge Kampsportsklubb. Då har vi kommit till det som brukar vara allmänhetens frågestund, men vi har inga inkomna frågor. Så vi går vidare på att öppna sammanträdet och börja med ett upprop. Rickard Levén. Persona Kahn. Björn Odelius. Erik Lindvik har anmält förhinder. Delvon Haffo. Elisabeth Bovin-Exner. Ja. Lennart Kalderén. Ja. Andreas Lundvall har anmält förhinder. Stefan Almå. Ja. Olle Lindvik. Ja. Björn Kvist. Ja. Rajli Nilsson. Ja. Victoria Berglund. Ja. Johanna Liljedahl, Åsa Dahl, ja. Pernilla Hobert, ja. Lutrim Kadriu, ja. Arne Närström, ja. Berit Heidenfors, ja. Björn Vivallius, ja. Katarina Larsson, ja. Lisa Kjellberg-Vittiko, ja. Andreas Dahl, ja, Itai Fernandes, ja. Daniel Hansson, ja. Anders Klerkefors, ja. Lena Björnstad har anmält förhinder. Mats Nittve. Ja. Christian Isaksson. Ja. Peter Isaksson. Ja. Joakim Sivegård hade anmält förhinder. Gun Andersson. Ja. Jasmina Kosovic. Ja. Sead Kosovic. Ja. Maria Pansarkönig. Ja. Ilse Forsberg. Manu Simonen. Ja. Birgitta Wahlund Havström. Ja. Anna Brandt har anmält förhinder. Marlene Ackland. Ja. Mårten Landström. Ja. Annika Jennersjö. Ja. Maria Mosa. Emma Sörensen Stråle. Ja. Tommy Eklund. Margareta Hell Andersson. Ja.
Assarsson, förlåt. Kjell Häggqvist. Ja. Paula Fuenzalida Ramirez. Ja. Josefin Jansson har anmält förhinder. Mikael Lindahl. Ja. Bernt Primer. Ja. Då ska vi se. För Erik Lindvik så känns det Gunnar Andersson, och för Andreas Lundvall så känns det Jasmina Kosovic, och för Lena Björnstad Mikael Lindahl. Så, tack. Det betyder att vi har 30 tjänstgörande kväll. Då är nästa ärende att fundera på justering, och då är förslaget Arne Närström och Rickard Levén klockan 9 på tisdag den 18 december. 19 december, okej, okay, tack. Kan vi besluta så? Ja. Då är vi inne på ärendebalansen som är avfallstaxa. Där kommunstyrelsens förslag till beslut vid fullmäktige är att kommunfullmäktige beslutar att godkänna att anta avfallstaxa för 2024. Kan vi besluta så? Ja. Nästa ärende är övergripande styrdokument för krishantering. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är att kommunfullmäktige antar övergripande styrdokument för krishantering enligt bilaga till tjänsteskrivelse daterad 2023-10-31. Kan vi besluta så? Ja. Ärende 3. Revidering av reglementet för krisledningsnämnden. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är att kommunfullmäktige antar det reviderade reglementet för krisledningsnämnden enligt bilaga till tjänsteskrivelsen daterad 2023-1101 och att börja gälla den 1 januari 2024. Det tidigare reglementet upphör då att gälla. Kan vi besluta så? Ja. Vi är ärende nummer 4. Som gäller ny inköps- och upphandlingspolicy samt hållbarhetspolicy för upphandling. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är i två punkter. Den första punkten är att kommunfullmäktige beslutar att anta förslag till upphandlings- och inköpspolicy samt hållbarhetspolicy för upphandling. Och punkt 2, befintlig upphandlingspolicy för Salems kommun antagen av kommunfullmäktige 2013-12-19 samt miljöpolicy för kommunala verksamheter, miljöanpassad upphandling antagen av kommunfullmäktige 2010-06-17 ersätts med dessa styrdokument. Kan vi besluta så? Ja. Ärende nummer 5. Planeringsstrategi för Salems kommun. Ja, Arne Närström, Socialdemokraterna. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare, jag vill egentligen bara yrka bifall på ett väldigt roligt ärende, tycker jag. Att vi nu ska gå in i ett plan- och ett översiktsplansarbete som är nästa punkt. Men planstrategin är ju ett grunddokument till det här. Så att jag vill bara se fram emot ett gott samarbete mellan oss alla att få fram en riktigt bra översiktsplan. Så yrka bifall. Ser jag inga ytterligare talare. Då har vi ett bifallsyrkande från Arne Närström, Socialdemokraterna. Och förslaget till beslut är att kommunfullmäktige antar förslaget till planeringsstrategi för Salems kommun. Kan vi besluta så? Ja. Ärende nummer 6. Starta upp arbete med ny översiktsplan i Salems kommun. Jag ser inga anmälda talare på det. Då är kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige att kommunfullmäktige beslutar att starta upp arbetet med en ny kommunövergripande översiktsplan för Salems kommun. Kan vi besluta så? Ja.
Ärende nummer 7, inriktningsbeslut nytt medborgarhus. Pernilla Schubert, Kristdemokraterna. Då ska vi se. Angående inriktningsbeslutet vill vi redan nu nämna några saker som är viktiga för oss om vårt framtida medborgarhus. Även om det nu bara är inriktningen vi talar om. Vi är övertygade om att vi alla här inne är måna om att möjliggöra för våra kommuninvånare att hålla en god kontakt med sina folkvalda. Vi anser däremot inte att man i planerna uttrycker en tillräckligt stor strävan efter detta. Utrymmen som förenklar ett politiskt engagemang, oavsett partifärg, är en investering i den demokratiska verkligheten och utvecklingen i kommunen. Vi är här för våra väljare och det förtjänar en plats där de kan möta och samtala med oss. Ställa frågor och ifrågasätta oss. Den platsen ska vara medborgarhuset. Vi ser det som önskvärt att partierna i kommunfullmäktige, inte bara kommunalråd, får stadigvarande rum under mandatperioden för att underlätta arbetet med att föra kommunens politik framåt. Vi är övertygade om att medborgarhusets arkitektur är en av de viktigaste aspekterna för medborgarnas relation till byggnaden och dess förmåga att fullfölja sitt enda mål. Planerna på husets utseende bör genomgå ett omtag. Med stor respekt för arkitektyrket anser vi rakryggat att vi löper en risk att vinna priset för den fulaste byggnaden. Detta brukar koras årligen. 2023 års vinst gick till ett hus med liknande utseende. Våra invånare som också är medfinansiärer i bygget ska kunna identifiera sig, känna sig hemma i byggnadens yttre. Det yttre ska spegla byggnadens enda mål och stora betydelse för medborgarna i Salem. Det bör byggas i klassisk arkitektonisk anda snarare än en blandning av moderna och brutalistiska arkitekturen. Vi ska ha ett medborgarhus som ser inbjudande ut. Vi ska ha ett medborgarhus som ser mer inbjudande ut än miljonprogrammens fyrkantiga lådmodeller. Det finns alternativ. Det yttersta vikt att byggnaden uttrycker medborgarnas anda, mentalitet, men också att den är förenlig med den arkitektur som präglar kommunens befintliga äldre bebyggelse i både Salem och Rönninge. Medborgarhuset bör utstråla en arkitektur som får medborgarna att känna både stolthet och anknytning till det. Angående husets inre anser vi till skillnad från miljön ute att det är beklagligt med ett öppet landskap. Ett kontorslandskap har visat sig vara både ineffektivt och bidragande till stress och ohälsa. Forskning på detta visar, bland annat har ju då skriva Tuija Muhonen och Hans Bertelsen har då skrivit om att spridningen ökar och det som arbetar i lokalerna exponeras i högre grad av allvarliga typer av allergier. Och den forskningen finns ju då att läsa som jätteviktig när vi gör ett kommunhus. KD förespråkar ett klassiskt utformat medborgarhus, både invändigt och utvändigt, där våra invånare i demokratisk anda ska kunna få träffa sina folkvalda. Tack Pernilla. Då har vi nästa talare är Rickard Levén, Moderaterna. Tack så mycket ordförande, ledamöter, publiken på webbsändningarna.
Gällande det här, vi tycker att det är jättebra att man sätter igång processen med ett medborgarhus. Det som vi är oroliga för från Moderaterna, och det är ju att det helt plötsligt går in och ändras i skriften när vi har haft en styrgrupp som har jobbat så många år. Och tre partier utav de här minoritetsstyret har suttit med i den styrgruppen hela tiden. Men det bara skakar man av sig, så ska man ändra någonting för att tillgodose något politisk skuld till någon där eller någonting. Jag tycker det är jättetråkigt. Så vi vill lycka en ändring på det här, i det här förslaget gällande samma som vi hade i KS. Att vi tycker att det ska stå parkeringsgarage för 70-80 parkeringsplatser enligt punkt 1e blir det i. Tycker att medborgarhuset och det arbete som styrgruppen har gjort, där vi har varit väldigt, väldigt och haft tydlig samsyn och en önskan om att det ska gå smidigt. Det är tråkigt att man börjar med små ändringarna. För det är ju det här området, det är ju detaljplanområdet. Det inrymmer liksom inga parkeringar. Ja, då är det om man ska bygga högre parkeringshus och sånt där. Ja, men det är ju liksom inte det styrgruppen har pratat om. Men idag gör man visst det. Så att vi yrkar på det här ändringsyrkandet. Ni har fått inskickat, vill ni ändå ha pappers? Nej. Tack, då har vi nästa talare, Christian Isaksson, Sverigedemokraterna. Tack för ordet, fru ordförande. Punkt nummer 7. Sverigedemokraterna yrkar bifall i första punkten 1a. B, C, D. Punkten E yrkar vi ändring i ordförandes förslag. Parkeringsgarage för 70-80 platser. Punkterna 2-6 yrkar vi bifall för. Dessa parkeringsplatserna står det ingenting om vart den ska vara i handlingarna. Tack. Tack. Nästa person på talarlistan är Pernilla Schubert, Kristdemokraterna. Jag bara glömde att säga att jag ska ha lämnat in en protokollsanteckning. Mm. Tack. Nästa person är Arne Närström, Socialdemokraterna. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill egentligen bara yrka bifall på kommunstyrelsens förslag till beslut och tycker att det är väldigt skönt att vi är egentligen så pass överens som vi är mellan alla grupper när det gäller medborgarhuset. Det är ju självklart så att vi ska hantera parkeringsplatser till medborgarhuset på ett absolut bästa sätt tillsammans. Och jag är också väldigt glad för att vi har en enighet kring den sjätte punkten vi också har lagt till, att beakta miljö- och klimataspekter i både bygg- och förvaltningsskede, som det står väldigt bra i handlingarna, men jag har också lyft in det som en extra punkt här. Det tycker vi också väldigt skönt. Så att bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut och avslag då till Rickard och Christians förslag. Då ser jag ingen mer anmälda talare. Då ska vi se om jag kan lyckas reda ut det här. Jag har hört ett bifallsyrkande från Arne Närström, Socialdemokraterna, för kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktiges beslut i sin helhet. Jag har hört ett bifallsyrkande från Christian Isaksson, Sverigedemokraterna, till punkt 1a, b, c, d samt punkt 2, 3, 4, 5, 6. Ett avslagsyrkande eller ändringsyrkande från Sverigedemokraterna Christian Isaksson på punkt 1e till parkeringsgarage och en protokollsanteckning. Och från Pernilla Schubert, Kristdemokraterna, avslag i sin protokollsanteckning. Och Rickard Levén, Moderaterna, ett ändringsyrkande och protokollsanteckning angående punkt 1e. Är det korrekt? Ändringsyrkande 1e. Inget protokollsanteckning. Okej.
Då ska vi ta oss igenom det här. Jag tänker att vi börjar med att besluta med punkterna, ja, en i taget helt enkelt. Så tar vi oss igenom det här. Kan vi besluta enligt kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige inriktning för det fortsatta arbetet att ett medborgarhus ska uppföras. Det ska innehålla A, bibliotek. Kan vi besluta så? Ja. Samlingssalar och sociala ytor för kultur, föreningsliv och politiska partiers möten. Ja. Yta för att ge service till invånare. Ja. Arbetsplatser för kommunens medarbetare. Sen hoppar vi över den där som vi kan vara oenighet runt. Och sen tar vi nummer 2. Medborgarhuset ska ägas av kommunen. Ja. På platsen för nuvarande kommunhus och murgröna ska planeras för bostäder. Ja. Punkt 4. Kommunstyrelsens förvaltning ges i uppdrag att ta fram programhandling för ett nytt medborgarhus. Inriktningen för programarbetet är att medborgarhuset ej ytmässigt ska överstiga 8300 kvadratmeter BTA. Att kommunstyrelsen ges i uppdrag att besluta om program för ett nytt medborgarhus efter att programhandlingarna remitteras till samtliga nämnder. Kan vi besluta så? Ja. Och beakta miljö- och klimataspekter i både bygg- och förvaltningsskede. Ja. Då tar vi punkt 1e. Kan vi besluta att inriktningen för fortsatt arbetet är att medborgarhus ska uppföras då det ska innehålla 70-80 parkeringsplatser? Ja. Det måste vi ställa däremot varandra. Vi har 2 yrkanden. Jag tänker att de som vill att vi ska ha 70, nuvarande skrivelse 70-80 parkeringsplatser. Kan vi besluta så? Ja. Och de som yrkar på ett ändringsyrkande och vill ha parkeringsgarage 70-80 parkeringsplatser. Ja. Jag finner att kommunfullmäktige har beslutat att det ska stå 70-80 parkeringsplatser. Voteringen begärd och då fixar vi det. Den som röstar ja röstar på kommunstyrelsens förslag till beslut och den som röstar nej röstar på ändringsförslag från Rickard Löfven och Pernilla Schubert. Nej, Christian Isaksson. Ja. Ja. Den är godkänd. Då kör vi nu. Ja. Rickard Löfven? Nej. Farzana Khan? Nej. Björn Odelius? Nej. Gun Andersson? Nej. Delmon Haffo? Nej. Elisabeth Bovin Exner? Nej. Lennart Kalderén? Nej. Jasmina Kosovic? Nej. Stefan Almå? Nej. Olle Glimvik? Nej. Björn Kvist? Nej. Rajli Nilsson? Ja. Victoria Berglund, ja. Johanna Liljedahl, ja. Åsa Dahl, ja. Pernilla Schubert, nej. Lirut Rimkadriu, ja. Arne Närström, ja. Berit Heidenfors, ja. Björn Vivallius, ja. Katarina Larsson, ja. Andreas Dahl, ja. Itai Fernandes, ja. Daniel Hansson, ja. Anders Klerkefors. Ja. Mikael Lindahl. Ja. Mats Nittve. Ja. Christian Isaksson. Nej. Peter Isaksson. Nej. Lisa Kjellberg-Vittiko. Ja. Så, då finner vi att 16 ledamöter har röstat ja och 14 nej. Och kommunfullmäktige har då beslutat att texten ska vara 70-80 parkeringsplatser. Tack. Okej, Moderaterna reserverar förslag. Då är vi inne på ärende nummer 8 som är undantag från kravet att tillgängliggöra särskilt värdefulla data sett avgiftsfritt. Är det någon som har något att säga i det? Då har vi kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är i 2 punkter.
Det första är att kommunfullmäktige beslutar om undantag från kravet på avgiftsfritt tillgängliggörande av geodata i enlighet med 4 kap. 6 § i någon lag. Och nummer två är att undantaget gäller en tidsbegränsad period om högst 2 år. Lite mer. Kan vi besluta så? Ja. Ärende nummer 9 är uppräkning av programpriser och strukturtillägg för nationella program i gymnasieskolan. Ser ingen talare i det. Kan vi då besluta som kommunstyrelsens förslag att kommunfullmäktige antar prislistan till gymnasieskolan i Stockholmsregionen 2024 baserat på en genomsnittlig uppräkning om 3,4% av programpengen. Sen har vi ärende nummer 10. Översyn av kommunens vision, värdegrund och målsystem. Då har vi Mats Nittve från Rönningepartiet. Kära fullmäktige, åhörare, tittare. Det är väldigt roligt med det här ärendet. Jag ser verkligen fram emot ett nytt målstyrningssystem. Det tror jag kan vara till stor nytta. Men jag blir lite nervös när jag hör att vi ska skaffa en mission. Alltså ska vi ut och missionera nu? Det tycker jag verkar järvt. Alltså kan det vara kommunens uppgift? Men jag tror att de som kommer att jobba med det här kommer att klara av att hantera den frågan. Tack. Tack. Då har vi Arne Närström, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter och åhörare. Det här är också ett väldigt kul ärende tycker jag att vi ska få ta ikväll. Och att hitta en gemensam vision och värdegrund och ett målsystem som är modernt och fyller en bra funktion för oss allihopa. Och ser också fram emot ett gott samarbete mellan oss i hela församlingen att försöka hitta en bra vision tillsammans och göra ett gott jobb. Och förhoppningsvis så ska vi kunna göra det här jobbet då under 24. Det är vår förhoppning. Men vi får se hur det går. Och ibland tar det längre tid än vad man tror. Men vår målsättning är att vi ska försöka göra det under 24. Då har vi nästa talare, Itay Fernandez, Vänsterpartiet. Hej, presidie, ledamöter och hörare. Vi vill också yrka bifall till det här arbetet, eller till det här förslaget. Det vi vill säga här också är att det är väldigt viktigt att man gör det på ett klokt sätt. Det vill säga att det kan bli ett väldigt dyrt arbete om man tar in väldigt mycket konsulter. Det brukar också sluta i att det blir en sämre förankring i organisationen. Så att jag skulle säga att det är väldigt viktigt att man använder sig av befintliga resurser. Att man jobbar väldigt mycket med förankring. För det finns en risk att vi får ett väldigt fint dokument som inte genomsyrar det sätt vi faktiskt jobbar. Så det är det vi vill skicka som medskick. Att verkligen jobba både med de som arbetar i organisationen, med oss folkvalda och med liksom hela verksamheten för att verkligen få det här att bli någonting annat än en skrivbordsprodukt. Så det är vårt medskick och vi yrkar bifall. Vänsterpartiet var, jag vet inte om jag sa det. Ja, då har vi Rickard Levén, Moderaterna. Tack ordförande. Vi yrkar bifall till förslaget. Jag delar inte föregående talare om att det blir sämre om man tar in konsulter, utan man ska göra det förnuftigt och det ska förankras väldigt tydligt. Så att ibland är det bra att lyfta in kompetens som inte kommunen i den här storleken kan inneha på heltid själva. Så att jag är öppen för allt som gör att det blir ett bra målsystem och en vision för kommunen. Tack. Tack. Då ser jag inga flera som vill säga någonting. Nu ska vi reda ut det med bifallen. Jag har hört bifallsyrkanden från Mats, Itay och Rickard. Och Arne Närström. Då har vi egentligen bara för kommunstyrelsens förslag till beslut till fullmäktige. Och det betyder att vi ska ha 3 punkter. Punkt 1. Kommunfullmäktige beslutar att ge kommundirektören i uppdrag att under år 2024 påbörja en revidering av kommunens vision, mission, värdegrund och mål.
Punkt 2. Kommunfullmäktige beslutar att arbeta med revidering sker i projektform där förtroendevalda och tjänstepersoner involveras nämnd- och förvaltningsöverskridande. Samt punkt 3. Kommunfullmäktige beslutar att finansieringen av revideringen sker genom avrop av medel ur kommunstyrelsens tillförfogande. Kan kommunfullmäktige besluta så? Ja. Ärende nummer 11 är rapportering av gynnande beslut enligt SoL och LSS andra kvartalet 2023 som ej verkställts. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige är att kommunfullmäktige godkänner rapportering av gynnande beslut enligt SoL och LSS andra kvartalet 2023 som är verkställt. Kan vi besluta så? Ja. Ärende nummer 12 är balanslista över obesvarade motioner och verkställighet av kommunfullmäktiges beslut. Kommunstyrelsens förslag är att kommunfullmäktige godkänner redovisning av obesvarade motioner och verkställighetslistan. Kan vi besluta så? Ja. Ärende nummer 13 är uppräkning av bygg- och miljönämndens taxa för offentlig kontroll inom livsmedelsområdet i Salems kommun och taxa för kontroll enligt lag om handel med vissa receptfria läkemedel. Där har vi Anders Klerkefors, Rönning i partiet. Herr ordförande, eller jag vet inte vad man säger egentligen, men det man kanske för dock inte här, snarare fru. Ja, fru, jag vet inte vad man ska säga. Ordförande. Ordförande blir mycket bättre. Ordförande och ledamöter och kanske TV-tittare också. Det här är ju ett ganska litet och kan tyckas oviktigt ärende, men det är en liten taxiuppräkning som sker med 27 kronor per timme. Men det är ändå viktigt att det här görs innan årsskiftet genom att vi har ingått ett avtal med Södertälje kommun när det gäller tillsyn just när det gäller då offentlig kontroll på livsmedelsområdet och handeln med vissa receptfria läkemedel. Här vill jag speciellt tacka Björn Kvist för ett utmärkt samarbete kring just det här avtalet, men också genom att vi kunde få ett beslut här ikväll, för det var inte så där jättelätt, och utan de insatserna som Björn och Arne har gjort tillsammans så hade inte det blivit av. Samtidigt vill jag också bara passa på tillfället att tacka Björn Kvist personligen för att vi kunde fatta ett väldigt positivt beslut på bygg- och miljönämnden sist, där vi faktiskt kunde få igenom ett bygglov i Rönninge centrum där vi kan tillföra 14 tillkommande lägenheter. Bygglovet kommer att fattas på delegation av en bygglovshandläggare. Men det här är väldigt positivt att den tomten nu kan kanske komma igång byggnation på så småningom. Så än en gång tack till Björn Kvist för ett utmärkt samarbete i bygg- och miljönämnden. Jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack. Tack. Då ser jag inga andra anmälda talare. Då har vi ett bifallsyrkande från Anders Klerkefors, Rönninge partiet. Kan då kommunstyrelsen besluta enligt kommunstyrelsens förslag att besluta att höja taxorna i bygg- och miljönämndens taxa för offentlig kontroll genom livsmedelsområdet i Salems kommun och kontroll enligt lag om handel med receptfria läkemedel till 1654 kronor per timme med start från den 1 januari 2024. Kan vi besluta så? Ja. Sen har vi en interpellation från Moderaterna. Nu känns det som att jag snurrar bort mig. Ja, det är den som inlämnades förra veckan. Det är en interpellation från Moderaterna ställd till kommunstyrelsens ordförande. Ja, ordförande, ledamöter och åhörare och Rickard. Jag fick en fråga eller en interpellation förra mötet som vi ska besvara idag. Och den har legat på bordet skriftligt där uppe. Men jag ska ta delar av den även muntligt eller från talarstolen. Och det var två frågor. Ni lovade föräldrar att inte dra ner på vistelsetiden om er budget gick igenom.
borde ni inte därför ta 3 miljoner kronor från kommunstyrelsen till förfogande och lägga i ramen för barn- och utbildningsnämnden för att behålla 30 timmar? Och fråga 2, om ni inte anser att det finns pengar trots skattehöjning, hur mycket mer pengar behöver tillföras kommunen eller att skatten höjs för att ni ska anse att det finns utrymme i budgeten? Och då har vi sammanfattat, det här ser ju vi som en väldigt politisk fråga och därför har vi också tagit fram ett politiskt svar. Visserligen har vi också frågat förvaltningen förstås och fått bra bidrag till svaret. Men den första frågan uppfattar jag ställd angående Socialdemokraternas budget. Det var en socialdemokratisk budget med stöd ifrån Rönningepartiet och Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna i juni som vi hade det här med 30 timmar. Och den lades i juni. Det var mittenstyrets budget som en majoritet röstade på i november och som nu gäller. Och vi är 4 partier i styret tillsammans med stöd från vänstern och vi hade också stöd från Sverigedemokraterna även då. Som kommit överens om att prioritera grundskolan. Barn- och utbildningsförvaltningen har haft svårt att få ihop en budget i balans. Motivet till beslutet om minskad vistelse i förskolan som togs den 9 maj 2023 var ekonomiskt och den uppskattade besparingen låg då på 3 miljoner kronor. Att grundskolan är den verksamhet som står inför de största utmaningarna när det gäller såväl budget som måluppfyllelse är tydligt och prioriterat område för oss i styret. Underlagen inför höstens budget visade att grundskolan trots åtgärder kommer att gå med underskott. Alltså prata 2023 nu. Ytterligare besparingar skulle leda till omfattande försämringar i kvaliteten. En god skolgång är också den enskilt viktigaste faktorn för att våra unga ska kunna skapa sig en bra och trygg framtid. Därför har styret beslutat att budgettillskottet i första hand ska gå till grundskolan. Styret kommer också att fortsätta arbeta med att få till en mer kostnadseffektiv organisation utan att minska kvaliteten. Och här vill jag också säga det. Det jobbet är ju redan påbörjat för hela året. Det har gjort länge. Så det är ju inget nytt utan det gör vi ju gemensamt. Däremot så kan förvaltningen i dagsläget konstatera att det råder fortsatt osäkerhet kring hur stor besparingen som skulle kunna komma att relateras med anledning av beslutet om minskad vistelsetid för barn till föräldralediga arbetssökande. Det beror delvis på hur barnen är fördelade. Alltså de är på över hela kommunen på olika avdelningar. Och dels hur vårdnadshavare väljer att göra. Man kan ju börja studera, man kan hitta andra lösningar och då blir ju kostnaden kvar i kommunen. Där har förvaltningen också fått sådana signaler att det sker ute på förskolorna. Inom de kommunala förskolorna har en viss förberedelse för minskning av personal påbörjats. Men då bedömningen har varit att antalet medarbetare endast kan minska marginell utsträckning har förberedelsearbetet hittills framför allt inneburit ett återhållsamhet med nyanställningar. Så barn- och utbildningsnämnden beslutade därför på sitt sammanträde den 5 december och det var efter interpellationen lades att det tidigare beslutet om den minskade vistelsetiden till 15 timmar i veckan i förskolan för barn till föräldrar och arbetssökande inte ska genomföras med start ifrån den 1 januari. Nämnden beslutade också att förvaltningen ska återkomma med en förnyad konsekvensanalys under första halvåret 2024. Styrets målsättning är att ha 30 timmar i veckan på förskolan för barn till föräldralediga och arbetssökande när det är ekonomiskt möjligt. Vi prioriterar grundskolan
Men visar det sig att en sänkning till 15 timmar inte innebär en betydande besparing så kommer vi att fortsätta med 30 timmar. Den nya konsekvensanalysen syftar till att ge ett tydligt beslutsunderlag. Så det är så vi har kommit fram till, och det är också svaret på interpellationen. Tack för det. Tack. Då vill Rickard Levén, Moderaterna, säga. Ordförande, tack Arne för svaret. Du sa det själv, det är ett politiskt svar. Och det är med värme i hjärtan jag hör att man svarar annorlunda när man sitter och ska ta ansvar. Då blir det mycket floskler och det blir tom text och det blir det ena och det andra för att komma ifrån kärnfrågan egentligen. Men det är ett svar och jag förväntade mig någonting sånt här. Men du kanske skulle titta upp i kameran där. Och så ska du be alla om ursäkt när ni gick omkring här ute med kameror och filmade oss och stod upp med facket och alla med Rönningepartiet och svansföringen var hög. Att inga besparingar på förskola eller skola och våra barn ska göra. Så här sitter ni och suger in 12 miljoner snabbt med en panikartad skattehöjning. Och inte ens då kan ni låta 30 timmar vara kvar. Ni skjuter på framtiden för utredning. Det är inte ryggrad. Hade ni satt, vi tar beslutet, det fick ni chansen i KF, ni fick det i KS. Och ni tog den inte, ni satt ni tyst som ni gör nu. Jag står bakom det förvaltningsförslag som kom tidigare. Men när man tar in extra pengar och suger ut det från invånare, då kan man också bibehålla det här. Sen tycker jag är lite frågande kring, ja, jag kan tillägga att två partier i er koalition står ju bakom de här ramarna också. Men det var då det. Läste en notis och jag har hört Anders Klärkefors från Rönningepartiet att vi spar inte på barn och unga i våra kommuner. Det här är, vi ska återställa skattehöjningen, för att jag citerar det rätt. Vi ska kalla det skattehöjning. Men på en budget på 550 miljoner där 91% ungefär är personalrelaterade kostnader, för ni vill ligga kvar med effektiviseringarna, har du uttalat det om. Då har ni alltså ett utrymme på 50 miljoner, varav effektiviseringar på 1,5%. Ni ska alltså spara 750 000 kronor. Tja, säg det till invånarna. Tack så mycket. Tack. Åsa Dahl, Liberalerna. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag tror att om sossarna hade haft 51% av makten så tror jag att de hade infört 30 timmar. Nu har de inte det. Nu är vi fyra partier. Grundskolan blöder fortfarande. Trots att vi har ökat skolpengen för 2024 så kommer de troligtvis gå med underskott. Sen ska inte vi göra några besparingar som inte leder till någonting. Därför måste vi titta på vistelsetiden och sänka den från 30 timmar till 15. Kommer det ge någon besparing? Förvaltningen tror inte det. Och då ska vi såklart inte införa det. Ja, samarbete kallas det och ändra sig. Gör inte det? Jag tänker att när vi pratade om att sänka vistelsetiden, då var det ganska tydligt att vi ska spara 3 miljoner. Nu är det inte tydligt längre. Socialdemokraterna, de hade säkert tyckt att vi ska ha 30 timmar. De tycker också att vi kan utreda det. Tack. Vill du ha en replik på det? Ja. Varsågod, Rickard Levén, replik. Ordförande, hatten av för Åsa som är väldigt tydlig i skiljelinjerna. Det är bara, det är så här det ska vara. Man ska kunna stå upp och vi förstår att man kan tycka olika en koalition. Det är inte det vi landar i. Så att det uppskattas. Men fortfarande, när ni har gjort en utredning som visar på något annat belopp då? Då har vi två utredningar som visar olika, men då gör vi en utredning till. För då kan, om vi inte kan lita på att det är samma förvaltning som ska göra utredningen. Det enda som är nytt, det blir en ny förvaltningschef, kanske en högst ansvarig. Det är samma människor som gör utredningarna. Ska de komma fram till något annat helt plötsligt? Ja, det är lite frågetecken det där. Men hatten av för att du står upp för att man kan tycka olika en koalition. Åsa Dahl vill
besvara. Då vill jag bara vara tydlig med att det är förvaltningen som inte idag kan tala om varför och hur de kom fram till 3 miljoner. Så det är förvaltningen som själva vill titta på det en gång till. Tack. Då var det Arne Närström, Socialdemokraterna. Ordförande, ledamöter, åhörare. Rickard bad mig titta i kameran. Då ska jag be Rickard titta i kameran också. Och så ska han kunna stå och säga här att 9 maj tog vi ett beslut att ifrån 1 januari så ska vi spara 3 miljoner. Vi tar över 23 november. Det första jag får höra från förvaltningen, vi kan inte spara de här pengarna. Vi kan inte hantera det. Det är dåligt skött utav styret, gamla styret, ifrån 9 maj till 23 november utan att kunna göra det. Det är det första jag får höra efter fullmäktige. Det går inte att spara de pengarna. Det tycker jag man ska ta till sig. Kulturskolan tog man samtidigt. De pengarna är sparade. Väldigt tråkigt tycker vi. Men det är också så att vi kan inte bara trolla in pengar där. Utan där vill vi jobba med det framåt. Det här tycker jag är viktigt att veta. Att det är det första jag får från förvaltningen. Innan vi överhuvudtaget visste någonting annat. Det går inte att spara de pengarna. Ta till dig det, Rickard. Tack. Du vill inte svara på det? Itai Fernandes, Vänsterpartiet. Nej, Daniel. Med ett efternamn. Daniel Hansson. Ja, ordförande, ledamöter, åhörare. Ja, den här frågan. På förra fullmäktige och i interpellationen så var Moderaternas kritik, om jag förstått saken rätt, att mittenstyret inte omedelbart och direkt rev upp ett dåligt fattat beslut av Moderaterna. Och om man nu tittar på Facebook för Moderaterna så är det Moderaternas förtjänst att mittenstyret river upp ett dåligt fattat beslut utav Moderaterna. Ja, det var väl denna frågan i dess kärna som jag ser på det. Tack. Tack. Rickard Levén. Ordförande. Nu är det riktig jobb när man bjuder upp och skriver egna manus. Vi tycker precis att man ska ligga kvar med 30 timmar om man har höjt skatten med 12 miljoner. Hade man inte gjort det, då hade vi stått bakom det som är beslutat sedan tidigare. För det var bra för kommunen. Men tillför man pengar, skriv inte om historien. Du måste ge mig lite cred där att du tolkar mig fel. Vi tycker att 30 timmar ska ligga kvar om man höjer skatten. Ingenting annat. Tack. Tack. Lennart Kalderén, Moderaterna. Okej, tack. Då har vi inga flera talare anmälda, tror jag. Kan vi anse den här interpellationen besvarad? Då är vi på ärende nummer 15 som är interpellationer och motioner och inkomna frågor. Jag tänker att vi tar dem väl i den ordning det står på dagordningen. Inkomna motioner. Det har vi en motion från inkommen från Sverigedemokraterna. En utomhuskäpphästbana där Sverigedemokraterna föreslår att kommunstyrelsen tillkallar en enhet som undersöker eventuellt möjliga platser för en käpphästbana. Att kommunstyrelsen tar fram ett kostnadsförslag för att anlägga en käpphästbana och att kommunstyrelsen tar fram vilka åtgärder samt underhåll som behövs för en käpphästbana. Kan vi ta emot den motionen? Ja. Tack. Jag tror att vi har en motion här från Moderaterna, Erik Lindvik, om Silvia Hem certifierade Salems äldreomsorg. Där det yrkas att ge förvaltningen i uppdrag att utreda möjligheterna om kostnader och kostnader för att Silvia Hem certifiera samtliga äldreboenden i Salems kommun som är i kommunal regi. Samt att utreda om det finns statsbidrag att söka för finansiering av hela eller delar av certifieringen. Kan vi ta emot den? Det var de enda inkomna motionerna. Och sen har vi en inkommen interpellation från Moderaterna, Rickard Levén, ställd till Riley Nilsson, tekniska nämndens ordförande, som handlar om utredning av simhallen med 6 frågeställningar.
Det är hur många miljoner ytterligare ska läggas på utredning? Vilken annan plats är nuvarande än tilltänkt? Var går gränsen för hur många 100 miljoner kronor som projektet får kosta? Hur länge ska invånare behöva vänta på en modern simhall? Hur många hundratals miljoner kronor ska kommunen öka sin låneskuld med? Samt anser du att det är rimligt att bygga nytt istället för en renovering, även om kostnaden och klimatpåverkan blir större jämfört med renovering? Kan vi ta emot den interpellationen och besvara vid nästa fullmäktige? Tack. Då har vi en fråga från Moderaterna ställd till Anders Klerkefors. Ja, hjälp mig, vad ska jag göra? En fråga från Lennart Kalderén ställd till Anders Klerkefors. Vill Lennart först ställa sin fråga kanske? Okej, tack. Genom att det är Lennart som har ställt den här frågan så tänkte jag börja med en ordningsfråga. Det är ju så att det är väl ändå så att när man lämnar in en reservation exempelvis, då gör man det som ledamot och inte som ett parti. Och det är samma sak när man frågar, så är det en ledamot som frågar och inte ett parti. Och det är samma sak när det gäller interpellationer, så är det inte ett parti som lämnar in den, utan det är en ledamot som gör det. En tjänstgörande ledamot, eller hur, Olle? Och nu är ju då Lennart tjänstgörande ledamot och han har ställt en fråga till mig. Och jag tänker läsa upp den. Fråga till Anders Klerkefors beträffande detaljplan för Södra Hallsta. Rönningepartiet, vars gruppledare du är, tack för upplysningen, röstade mot detaljplanen för Södra Hallsta i mars i år, bland annat då det ansåg att flerbostadshus mot Salmsvägen med sina 5 våningar var för höga. Salems kommunfullmäktige antog dock detaljplanen med en överväldigande majoritet. Planen är för nuvarande överklagad. Sen kommer frågan. Kommer du att ta initiativ till att återta och eller förändra detaljplanen för Södra Hallsta? Och mitt svar är nej. Tack. Varsågod, Kalleren, Moderaterna. Fru ordförande, fullmäktige, tack för svaret. Utmärkt svar. Tack. Då var vi inne på, kan vi då förklara punkt 15 som avklarad? Tack. Då är vi inne på en punkt 16 som är lång. Så här får vi lyssna noga. Yes. Nej, det är för det. Det har inkommit idag. Nej, det stämmer. Ni har inte fått underlaget och ni brukar få underlaget. Men det är ganska sent inkommet underlag, så det har inte gått att få ut det under dagen. Därav får vi läsa upp de här förslagen istället. Vi har inkomna avsägelser. Leif Ståhl, Centerpartiet, ersättare kultur- och fritidsnämnden. Kari Kurkisu, Socialdemokraterna, ledamot i bygg- och miljönämnden. Ami Lange, Socialdemokraterna, ersättare i bygg- och miljönämnden. Raj Olsson, Socialdemokraterna, ersättare i bygg- och miljönämnden. Maria Eklund, Socialdemokraterna, ledamot i kultur- och fritidsnämnden. Ati Banu, Socialdemokraterna, ersättare i kultur- och fritidsnämnden. Solveig Bylfelt, Moderaterna, ersättare i kultur- och fritidsnämnden. Jasmina Kosovic, Moderaterna, ersättare i bygg- och miljönämnden. Maria Halvarsson, Sverigedemokraterna, ersättare i socialnämnden. Samt Anna Brandt, Centern, ersättare i barn- och utbildningsnämnden. Det är de inkomna. Nej, men han var först. Det är de inkomna avsägelser vi har fått. Är det någon som saknar någonting? Eller tycker det låter konstigt? Kan vi då vi tar besluten sen. Sen har vi fyllnadsval. Där har vi fyllnadsval på Kari Kurkisu, Socialdemokraterna, till ersättare i bygg- och miljönämnden. Maria Eklund, Socialdemokraterna, föreslaget som ersättare i kultur- och fritidsnämnden. Ami Lange, socialdemokrater, ersättare i tekniska nämnden. Arne Närström, Socialdemokraterna, ordförande i näringslivskommittén.
Olle Glimvik, Moderaterna, andre vice ordförande i utskottet för nämndorganisation. Solveig Byfelt, Moderaterna, ledamot i kultur- och fritidsnämnden. Jasmina Kosovic, Moderaterna, ledamot i bygg- och miljönämnden. Kjetil Lövholm, Moderaterna, ersättare i bygg- och miljönämnden. Linus Kjellberg, Moderaterna, ersättare i kultur- och fritidsnämnden. Ulrika Wallner, Moderaterna, ersättare i kultur- och fritidsnämnden. Christian Isaksson, Sverigedemokraterna, ersättare i socialnämnden. Elisabeth Jakobs, Moderaterna, revisor. Maria Sitting Nilsson, Moderaterna, revisor. Och sen har vi Leif Ståhl, Centern borde han väl vara. Föreslås bli ersättare i barn- och utbildningsnämnden. Ordförande seniorrådet, Anna Helena Brandt, Centern. Och Rajle Nilsson, Centern, föreslagen som ordförande i utskottet för nämndorganisation. Sen har vi bordlagda fyllnadsval sen tidigare. Ledamot och ersättare från vakant organisation till näringslivskommittén. Ordförande i den struken. Och ersättare till bygg- och miljönämnden. Samt en revisor. Ja. Vilka är det som ska vara kvar som... Så. Då har kommunfullmäktiges förslag till beslut är att bevilja kommunfullmäktige beviljar Leif Ståhl, Kari Kurkiso, Amel Lange, Raj Olsson, Maria Eklund, Atei Banu, Solveig Byfelt, Jasmina Kosovic och Maria Halvarsson samt Maria och Anna Brandt inkomna avsägelser. Kan vi bevilja så? Jo, vi kan aktionera oss några minuter. Vi ses igen kanske 2010. Ja. För ordförande och fullmäktige, alltså det är nog bra med paus och så, men jag vill förtydliga att några av de här fyllnadsvalen är oerhört viktiga för oss moderater för att, ja, okej. Okay. Så vi kan inte vänta till februari med de fyllnadsvalen. Nej. Vi aktionerar oss några minuter. Vi försöker vara på plats igen 2010 med lite underlag i skrift. Det verkar således som vi är helt överens. Ja. Utmärkt, tack. Tack. Då ses vi igen 2010 ungefär. Till, ja. Ja. Och den måste ju vara med om jag ska bli ordförande. Ja, men det spelar ingen roll. Nu säger hon det så vi skjuter. Ja. Mm.
av inkomna avsägelser och förslag på fyllnadsval på bordet uppe vid entrén. Det är samma som det här. Så, känner vi oss redo för att fortsätta mötet? Tack, då återgår vi till punkt 16 där alla nu ska ha tillgång till inkomna avsägelser och fyllnadsval. Ni har inte beslutspunkterna, så jag tänker vi kanske kan besluta en punkt i taget. Alltså, eller så får man besluta enligt inkom. Ni får vad heter det? Bara ta ja. Punkt, tänker jag. Yes. Behöver jag läsa upp dem igen? Nej. Avsägelserna. Och sen så får ni besluta enligt fyllnadsval, men där tillkommer då två namn. Yes. Yes. Kan vi besluta enligt inkomna avsägelser? Ja. Tack. Sen har vi fyllnadsval. Där hade vi fortfarande missat två stycken. Vi har Leif Ståhl, Centern, som ska vara ersättare i barnutbildningsnämnden. Det går rätt uppfattat. Och Anna-Helena Brandt, Centern, som är föreslagen som ordförande i seniorrådet. Kan vi besluta enligt det här förslaget? Och så har vi bordlagda fyllnadsval sen tidigare. Kan vi besluta enligt det här förslaget? Ja. Tack. Då är vi på fullmäktiges avslut. Tackar för idag, men ni får inte gå riktigt, riktigt än. För vi har ju kvällens viktigaste sak kvar. Vi har haft en fantastisk ordförande i kommunfullmäktige sen 2002, tror jag. Som jag. Om jag har förstått rätt så har det dessutom i princip aldrig missat enda sammanträde. Vilket gör att jag tänker att det är väl verkligen att tjäna i Salems demokratis tjänst. Jag vill tacka dig så jättemycket på Salems vägnar och också ett stort tack för att jag känner trygghet i att du kommer vägleda mig. Jag har såklart en liten blomma. Tack så mycket. Ja, tack ska ni ha. Det känns lite ovant att stå här utan slips och inte sitta där uppe. Förut satt jag där uppe med fågelperspektivet och nu sitter jag här nere med grodperspektivet. Det har varit 21 väldigt, väldigt roliga och trevliga år. Jag minns mitt första ordförandesammanträde. Det var november 2002. Och det var riktigt svettigt. Jag var väldigt trött efteråt. Och jag kommer ihåg att
Olle Nilsson, centerpartisten, kom fram och tackade mig efteråt. Det gjorde du bra, sa han. Och jag skulle säga det till dig, Lisa. Du ska ha stort tack för det här. Och jag tyckte att du skötte ditt första sammanträde med bravur. Så lycka till framåt. Tack allihopa. Nu är vi fria att gå. God jul.